I den här uppgiften så ska jag faktorisera två stycken uttryck. Och i A-uppgiften här så har jag 32 stycken A kvadrat minus 48 stycken AB plus 18 stycken B kvadrat. Och det jag gör här, det är att jag börjar med att bryta ut en 2, eftersom att jag ser inte att jag kan faktorisera på något annat sätt just nu än att faktorisera ut en 2. Och faktoriserar jag en 2 här så blir det 16 a kvadrat minus 24 AB plus 9 stycken B kvadrat här lika med. Och så sen så ser jag nu att 16 stycken A kvadrat, det är ju detsamma som 4 stycken A i kvadrat. Och 9 B kvadrat, det är detsamma som 3 B i kvadrat. Och då om jag tar 4 A multiplicerat med 3 B multiplicerat med 2 så kan jag få 24 AB. Och det här minustecknet säger att jag ska göra den andra kvadreringsregeln så att jag har ett minustecken mellan de båda termerna. Så faktoriseringen blir 2 parentes 4 stycken A minus 3 stycken B och det är i kvadrat. Så där har jag faktoriseringen på A. I B så har jag 20 stycken X minus 2 X kvadrat minus 50. Sådär. Och jag ser inte här heller exakt hur jag skulle kunna faktorisera det här. Jag ser att jag har 2 stycken negativa termer och det är inte riktigt bra. Jag vill ha 2 positiva och en negativ, eller jag vill ha 3 stycken positiva. Eftersom att alla 3 termer är jämna tal så kan jag faktorisera ut en 2. Om jag dessutom gör den här tvåan till en minus tvåa, då kommer jag att ändra tecken på de här 3 termerna. Så att jag gör det. Så jag faktoriserar ut en minus tvåa istället för en tvåa. Och då måste den här termen bli negativ. Så det blir minus 10x. För minus 2 multiplicerat med minus 10x, det blir 20x. Sådär. Och den här termen, den blir då positiv, så den blir x i kvadrat. Och den tredje termen blir plus 25. Sådär. Och det jag nu gör, det är att jag byter plats på de här termerna lite grann. Så jag får minus 2, parentes, x i kvadrat, minus 10 stycken x, plus 25 och 25, det är detsamma som 5 i kvadrat. Sådär. Så jag får minus 2. Och sedan kan jag faktorisera med den andra kvadreringsregeln. Som har ett minustecken mellan termerna. Upphöjt till 2. Och x multiplicerat med minus 5 multiplicerat med 2, det är detsamma som minus 10x.